Har du vunnit en påskårsmiljonärscykel? Men jävlar vilken cykel! Men dra mig åt helvete! Vilken jävla cykel! Inte en påskårsmiljonärscykel! Fan, var nog 6 stycken. Men dra mig på fan vilken cykeljävel! Fan vad cool! Men dra mig i helvete! Vilken jävla cykel! Ja, jag tar kort! Jävlar vilken cykeljävel! Fan vad frän han var! Inte en påskårsmiljonärscykel! Ja men vad fan en miljonärscykel! Fy fan vad bra! Men dra upp såden! Men dra upp han! Dra upp såden! Ja men det var fan en påskårsmiljonärscykel! Men jävlar vad frän han var! Jävlar! Fan vad bra han var!